Här har jag förberett ett pluggbrätte som jag ska så luktärtor. Det är djupa celler, luktärtor gillar djupa rötter. Och jag har bottnat med plantjord i halva och såjord i det översta lagret. Och nu är det dags att så, och jag brukar använda en prickelpinne. Jag älskar prickelpinnar. Det är praktiskt i många, många fall så här. Så. Så jag sticker ut hålen här först. Så. Och väldigt enkelt att bara lägga ner. Den där vill inte. Så. Utan att man pressar för hårt. Så. Täcker och sen vattnar.